Ja. Så. Välkommen till intervju. Tack så jättemycket. Du vet ju så mycket om Malmö. Vad vet du om Elmas arbete i Malmö? Tack så mycket. Jag vet inte om jag vet så himla mycket, men jag kan ju lite grann. Och Elma, man kan väl säga, jag tror du vet mer om Elma än vad jag vet. Men hon kom ju hit ner från Söderhamn där hon jobbade som lärarinna för att hjälpa sin fästman Axel på tidningen Arbetet. Och sen jobbade hon ju politiskt både med honom och tidningen och olika kvinnoförbund i väldigt många år. Jag minns inte riktigt nu, men hon var väl anställd på... Ja, jag kommer inte ihåg vad det blev, men hon var ju anställd på tidningen Arbetet till hon gick i pension helt enkelt. Och hon dog ju i mitten på 30-talet, så att det var en lång period. Jag vet inte, svarar jag på frågan nu? Ja, det gjorde du. Var bodde Elma och Axel? De bodde på många olika ställen faktiskt. Elma har bott här borta på Berg, alltså om du tänker dig, vet du var Indian Haveli ligger, den restaurangen? Det är Södra Förstadsgatan, som det kvarteret där. Som det huset bodde hon i till exempel. De bodde i vad heter det, Karolikvarteren vid något tillfälle. De flyttade runt, de bodde här på Möllevången. De bodde också upp i kvarteret Storken som ligger där Moderna Museet ligger idag. Så att de rörde på sig, och det var ju ganska vanligt för att man fick korta hyreskontrakt och att man tvingades flytta runt liksom. När Axel startade tidningen Arbetet, var låg den då? Ja, det här är rätt så intressant. Därför att då fanns ju inte, om du tänker dig, det som är Gamla Folkets hus idag på Skolgatan, det kom ju inte till förrän 1893. Då var det alldeles nybyggt. Och innan dess så fanns redaktionen på några olika ställen, bland annat på Östergatan. Jag tycker också att det var liksom lite synd om Elma, för att de förlorade ju ett barn, du vet. Ja, ja, det gjorde deras de. Lille son dog. Ja. Och Axel var ju nog inte så rolig att leva med, för han drack ju väldigt mycket sprit och, och hade andra damer som inte var, alltså andra tjejer. Ja, det är inte bra alls att dricka. Nej. Nej. När Elma höll sitt första tal, var stod hon då? Var stod hon då? Är det i nuvarande, är det i Rörsjöparken? Är det inte det? Du vet bättre än mig. Är det inte det? Jo, jag tror det. Ja. Det är ju där hon ska stå staty nu. Eller hur? Första statyn i Malmö över en namngiven kvinna. Och det är ju framförallt en tjej som heter Eva Bonde som har en tidskrift som heter Historiskan som har jobbat fram detta. Så att det har blivit verklighet som ett medborgarförslag. Vad handlade talet om? Ja, vad handlade det om? Jag tror du vet det bättre än mig. Är det kvinnors rättigheter den gången, eller? Ja. Är det? Ja. För Elma var ju väldigt verksam i, bland annat var hon ordförande i något som hette Malmös kvinnliga diskussionsklubb. Där man kämpade för rösträtt naturligtvis, som ju inte kvinnor hade då än. Och man kämpade för kvinnors rätt till utbildning och kvinnors rätt till lika löner egentligen med män. Och det var ju ett svårt och tungt och hårt arbete. Och de fick ju träffas på kvällarna sent fick de ha mötena. Kanske började klockan 9-10 på kvällarna. Så det gällde att man var liksom orkade kämpa för det här, för det var obekväma tider. Hur såg Malmö ut på den tiden? Tänker du nu på när tidningen, när Elma kommer hit här 1887 eller sådär? Då är vi 1800. Vi är ungefär 45 000 invånare skulle jag väl säga, cirka. Det är ju inte alls lika stort som det är idag, utan det var ju framförallt den gamla staden. Här där vi sitter ju på Möllevången nu. Och det fanns ju inte då, utan det är tidigt 1900-tal. Så att du får tänka dig, Gamla staden innanför kanalerna, lite grann södra
Södra Förstaden, alltså Södra Förstadsgatan. Och sen så hade man ju börjat bygga det som är Rörsjöstaden, alltså Kungsgatan och alla de gatorna där vid Karl kyrka. Så att det var, menar du geografiskt eller hur? Ja. Yeah. Så att det är inte så stor stad rent geografiskt, men det invånarantalet ökar väldigt mycket. Man kan säga att ungefär vart 20 år så fördubblas invånarantalet i Malmö vid den här tiden. Har du något du vill berätta som jag inte tagit upp idag? Ja, om Elma. Ja, men hon, ja, hon var ju en spännande person. Det förstår man ju när man läser om henne på till exempel Arbetarrörelsens arkiv och så. Där finns ju hennes brev och Axels brev bevarade. Och hon var liksom, det var rutor i henne. Tyckte till och med August Strindberg, alltså den stora kände svenska författaren. Han gratulerar ju Axel Danielsson vid ett tillfälle. Han skrev att det verkar som du har fått en fästmö med rutor i. Och det är ju inte vanligt att Strindberg var positiv till kvinnor överhuvudtaget. Så det får man väl tycka är roligt. Men hon hade ju ett stort engagemang och ett väldigt driv liksom, i allt hon gjorde. Mm. Ja, då får jag tacka dig så mycket för intervjun, Jeanette. Tack snälla, tack för att du kom hit. Mm.